I den här videon vill jag berätta om några viktiga julord. Det är ord som börjar med jul. Alla dessa ord är sammansättningar. Här är det första och det andra ordet. Julgran. Julstrumpa. Julhandel. Alla är i panik. De är i panik. Katastrof. Måste köpa. Mat. Köpa presenter. Köpa julklappar. Julklappar. Det är presenter som man delar ut när det är jul. Varför heter det julklappar? Förut, för länge sedan, hörde man en knackning på sin dörr eller på sitt fönster på julafton. Morgonen. En knackning eller klappning också, det heter också klappning, så julknackning, julklapp. Man öppnade dörren eller fönstret och julklapparna kastades in. En annan tradition var att julklapparna delades ut av en julbock. Julbock. Från slutet av 1800-talet delades julklapparna av en jultomte. Julklapparna var ofta hemmagjorda. Folk hade inte råd att köpa julklappar. Efter andra världskriget, efter 1940-talet, började vanligt folk köpa sina julklappar. Ett annat julord. Julskyltning i Stockholm. Titta här. Det skulle vara en recycling-tema. Julbak. Man bakar pepparkakor, lussebullar, kolaknäck. Man gör eget julgodis. Julpussel. När både barn och vuxna skapar något med sina händer. Julbord. Det är populärt. Det är mycket mat. Det är god mat också, julmat. Och mycket folk. Alla tillsammans
sitter och äter. Julmust. Min favorit. Vilka andra ord som innehåller jul, delen jul i sig, kan du skriva kommentarer. Men jag önskar er alla julefrid i juletid. Tack så mycket för att ni har tittat. Vi ses imorgon. Hejdå!